Tjenare och varmt välkommen till en ny spännande video här på min lilla YouTube-kanal. Jag sitter här faktiskt i köket här nu, i köksbordet, och jag ska faktiskt dricka lite boy, faktiskt, med mjölk i. Ett halvt glas. Kanske prata lite mer där ute i världen. Yes. Så att jag vill ta en liten skvätt redan först. Gott. Jaha. Hur mår ni förresten? För också får jag också säga en fråga. Hur mår ni? Med oss är det på bättre än Sverige. Det är nice. Och så att det är nice. Jag har varit lite sjuka som till familjen, så att det är bra igen faktiskt. Så det är, jag är glad igen i alla fall. Så det är nice. Jag tänkte köra lite här lite, ja, prata lite om valet faktiskt. Tycker ni det var rätt, alltså, parti som vann? Och nu blev det Ulf Kristersson, Moderaterna, som blev statsminister. Och hur tycker vi om det? Och vad tycker ni om det? Alltså jag har inget emot honom. Det är inte någonting. Han och Ulf och Magdalena, hon var statsminister innan, så kom de väldigt bra överens. De hjälpte varandra rätt mycket. Åkte iväg på olika så här insatser till att vara med på övningar sånt här i Finland, och så nu inför kriget i Ukraina, och de skulle komma hit här och sånt. De var ju där bara två, och de verkar komma väldigt bra överens faktiskt, tycker jag. Och Magda, nu står hon i regeringen, tror jag det är. Så hon är ju öppen att gå med i samarbetet med Ulf Kristersson med Moderaterna. Ja, så att vi får väl se hur det blir faktiskt. Helt enkelt. Faktiskt, får vi se. Om det blir en bra. Om han blir bra, men det blir han säkert. Det är väl KD, Liberalerna, Sverigedemokraterna och Moderaterna som är på högersidan. Det är de som ska bilda en regering, försöka bilda en regering. Men den enda nackdelen är jag kan inte med Jimmie Åkesson. Ursäkta mig, jag ber så mycket om ursäkt ni som röstar på SD. Men nej, jag tycker han är väldigt konstig. Här till exempel, om man går med här nu och bildar en regering, så vill han ha ut det här, de som inte kan svenska ska ut från Sverige, sådana här, och sådana, ja. Det är helt fel av honom, tycker jag faktiskt. Att han vågar ens gå ut och säga detta i tv, radio och sociala medier, det är ändå lite fantastiskt, tycker jag. Att han ändå hade vågat det, faktiskt. Men nej, jag gillar inte honom alls, tyvärr. Och när jag röstade så röstade jag faktiskt på Vänsterpartiet faktiskt. För att jag har röstat på, detta blir min första år jag röstar nu, ja. Så att, ja, det blev Vänsterpartiet nu i år, så att vi får se. Men jag gjorde vad jag kunde i alla fall, så att så är det bra. Vilket parti röstar ni på då? Om ni vill skriva det eller säga det. Man behöver man inte vill, men jag kunde veta hur många folk röstade där och där. Faktiskt. Som sagt, så vi får se. Jaja. Det är en bil jag körde fanta på.
Den bilen kom han nerifrån. Kom han en bil bredvid här nu. Och den andra bara tjum, rusar förbi den andra bilen. Jävla galningar alltså. Och här är ju ändå 40 på den här vägen alltså. Men folk kan ju ligga dra en. De ligger säkert ibland dra runt en 60. Säkert till och med en timme mer. Eller kanske runt där omkring. För folk kör som dårar här i alla fall. Men det var länge som hade poliskontroll faktiskt. Alltså, vi får se om de kommer med och göra det. För det behövs det antagligen. De har ju bland annat här en korsning också. Här, att de ska sätta trafikljus. Men vad fan hjälper det? Vad fan hjälper det med trafikljus här precis? Jo, det hjälper kanske en del. Faktiskt. Men ja. Men vi får se hur de planerar. Jag har inte att de har pratat om väldigt, väldigt länge när de sätter trafikhus här ute där vi bor. Så vi får se vad som händer här. Faktiskt. Så är det bra. Men vi får se hur regeringen och hur han blev som statsminister. Men han blev säker på. Han har sagt bland annat att han ska sänka ner skatten. Och sänka ner bensinpriserna och sådana saker. Visst, den har gått ner nu. Det har den gjort. Den har gjort en liten bra förändring där. Vi får se hur länge det var i. Så är det bra. Man är själv glad att man inte har bil i alla fall. Men sen ska man köpa bil till några framöver. Så att det blir en utmaning. Faktiskt. Men jag hoppas att ni har haft en trevlig stund med mig. Och hoppas att ni har lyssnat in vad jag har sagt. Så får ni få ett om så hörs vi i nästa video. Hej då!